morgon, välkomna till en ny vlogg. Det blev ju ingen vlogg i söndags av en rad olika anledningar. Det har varit lite kaos. Men nu är vi igång igen. Vi är faktiskt på väg ut. Vi ska åka iväg och kolla ett landställe. Vi ska åka till Norrtälje. Vi skulle egentligen vara där nu i helgen, men alltså på vårt landställe. Men Alex var tvungen att jobba. Så jag har varit med barnen och ja, så nu ska vi bara åka dit liksom för att kolla det här huset. Och sen åka tillbaka till stan. Så det blir liksom 2 timmar i bilen. Danilo kommer förhoppningsvis sova i alla fall alltså när vi åker dit, 1 timme. Och Nikola får vi hoppas att han inte kommer bli allt för uttråkad. Men jag tänker så här, ni får hänga med och kolla på det här landstället. Jag har ingen aning om hur det blir. Vänta, nu ringer det. Nu är det Alex som undrar. What är det? Ta med papper till deras näsor. Okej, jag gör det. Okej, puss. Ja, ungarna snorar ju som bara den. Det är verkligen den. That time of the year. Men i alla fall, ni ska få hänga med och kolla på det här huset. Vi letar ju större landställe. Jag älskar ju vårt landställe. Men vi har ju alltid känt att det är lite för litet. Och i och med att vi vill ha fler barn i framtiden och vi vill kunna ha gäster där, så känner vi att vi måste hitta något större. Så vi ska kolla på ett hus idag. Så ja, häng med! Men det ser inte ut bra. Jo, det här ser jättebra ut, älskling. Men det är någonting som är fel här i mitten. Får se. Jaha, den här vanten ska vara på andra handen. Den ska vara på den handen. Men vet du vad? Du behöver inte ha vantar på dig för vi ska åka bil. Kom nu. Men jag vill ha vantar. Let's go, let's go, let's go, let's go. Trycker du? Tar ju hus i helvete om man inte låter honom trycka. Ja. Herregud, klart jag har tagit småpapper, Alex. Hittar du bilen, Nikola? Ja! En unge där. Nej, Danilo här bak. Lola spelar och bajsar. Varför tror du det? Lunda. Varför tror du det? Luktar det blä här inne? Ja. Visa bilen och bajsar. Nu är vi i bilen, nu är vi på väg och det kommer ta 1 timme och 10 minuter dit. Så det ligger 10 minuter längre bort än vårt landställe. Och det här ligger vid havet. Vårt ligger ju liksom lite mer inne. Vi har ju en bit att åka om vi vill åka och bada i havet. Men det här är gångavstånd till havet, eller hur? Alex, va? Det är ingen sjötomt, men det var jättenära att gå ner till havet. 200-300 meter. 200-300 meter. För där vi har landställe nu, där kan man liksom inte gå och bada någonstans. Utan det enda badstället som finns, det finns liksom en jättefin stor sjö. Men det är en 70-väg dit. Så man måste ta bilen dit. Man kan liksom inte gå, man kan inte cykla. Och det har vi känt är lite tråkigt. Framförallt Danilo då har ju inte gillat det alls. Godnatt älskling. Börja inte du också. Jo, godnatt. Jag vill ju ha liksom att man kan ta cyklarna, man kan ta barnen på cyklar och bara cykla och ta ett dopp. Det har vi verkligen saknat på vårt landställe. Så ja, men vi får se. Alltså jag är jättepeppad på det här landstället. Alex not so much. Men det är ändå jag som bestämmer. Okej, nu är vi framme. Det är ett gästhus och sen så stora huset. Och en jättestor tomt. Och det finns ett stall där nere, vilket vi absolut inte behöver. Men man kan göra om det till typ, vad vet jag, ett gym. Vad som helst. Jättestort gym förresten, jättekonstigt. Ja. Men nu går vi in och kollar. Give me love, give me all your love, oh 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do.
vet inte vad jag ska säga. Alltså jag är ju helt kär. Och då har vi ändå varit och kollat på en hel del landställen. Jag vet inte om jag har sagt det, men vi har ändå, vi har kollat några stycken. De flesta har varit sjötomter och det här är ju inte det. Men jag tycker typ inte att det behövs. Alltså vi har ängar åt varje håll. Alltså det är så öppet och fint. Ja, men som sagt 200 meter bort finns det havet och brygga där man kan bada. Så det ska vi åka och kolla nu bara, hur smidigt det är att ta sig dit. Men man kan cykla dit i alla fall. Nej, alltså det känns så bra. Alltså det är så fint. Stor tomt. Mycket plats. Många rum i huset. Jag tror att det är typ 7 rum i det stora huset. Och sen så är gästhuset typ 50 kvadrat. Så det finns ju liksom mycket plats för gäster. Mycket plats för barn. Alltså jag är så kär. Men nu vet vi ju inte hur det kommer gå liksom. Med budgivning, om de kommer godta vårat bud. Om Alex är med på det här, för han är inte alls lika såld som jag, på grund av att det inte är sjötomt. Men han gillar ju också det här med när det är öppet och det är ängar runt omkring. Så vi får se, jag måste övertala honom. Står han och pissar där borta? Kissar du? Ja, han känner sig redan som hemma så att säga. Nej men alltså jag är så kär. Det enda är, det finns ju lite några butts liksom, vilket det typ alltid kommer vara, eller finnas, för att man är ju ganska kräsen liksom. Och det är ju också lite att fixa till. Gäststugan måste fixas till, stora huset måste fixas till, vill även måla om det, för jag vill att alla liksom, jag gillar ju alltså den här faluröda färgen med vita knutar. Och så vill jag att alla liksom byggnader ska vara samma färg. Det är landet för mig liksom. Men det är ju jättelätt att fixa. Och sen så är det lite att fixa i huset också. Bland annat typ kök. Badrummet var dock fixat. Det fanns 2 badrum där uppe. Ett litet badrum där nere. Så det är ju en hel del att fixa. Men, och jag vet faktiskt inte om jag orkar renovera ett stort projekt igen. Och jag vet inte om Alex pallar det heller. Så det är lite att tänka på. Men jag kommer hålla er uppdaterade. Så får vi se hur det går. Men jag är i alla fall kär. Jag är kär. Alex, jag är kär. Ja, i dig också. Ja, men köra bil. I husen. Jag är kär i dig också, kom. Och Danilo. Och Danilo också såklart. Okej, gångavstånd bort hittar man havet. Det verkar inte finnas någon alltså badbrygga dock. Men, eller det kanske finns någon annanstans. Men här kan ju barnen plaska lite. Nu kommer ju Alex säga att det inte är tillräckligt bra. Men alltså jag tycker att det här är perfekt. Alltså så här, man cyklar ner, man tar ett litet dopp. Vi har även pratat om att så här, men vi kan ju kanske bygga en pool eller gräva en pool på tomten. Men alltså att man har havet gångavstånd bort. Alltså för mig räcker det gott och väl. Nu ska jag hem och övertala Alex. Och ni får hålla tummarna för mig. Håll tummarna. Och just det, sen ska vi sälja vårt landställe också. Om det är någon som vill köpa vårt landställe, säg till. Here's to the good days, here's to the sorrows. Ny dag och börjar dagen med en kopp kaffe såklart. Och jag ska alldeles strax iväg till läkarhuset här på Odenplan för att ta blodprover för min sköldkörtel. Jag har ju ätit medicin för min underfunktion i sköldkörteln sedan 5 år tillbaka. De upptäckte det när i samband med att vi försökte bli med barn första gången. Att mina värden var för höga. Och sen dess har jag ätit Levaxin varje dag. Och när man är gravid så måste man ta prover jätteofta för att kolla så att värdena är bra. Så när jag var gravid med Nicolas fick jag gå och ta prover hela tiden. Sen efter förlossning måste man ta nya prover. Sen när man försöker bli med barn igen, alltså när vi försöker bli med barn med Danilo, var tvungna att ta massa prover. Och sen så under den graviditeten också prover var 4:e vecka eller vad det var. Och sen så efter den förlossningen. Alltså man har ju blivit stucken ett x antal gånger.
Och sen så nu inför att vi ska försöka igen då för ett tredje barn så vill kliniken kolla så att mina värden är bra. Så jag ska gå iväg och ja, men kolla upp det och se om jag behöver kanske justera dosen. Alltså jag har typ aldrig behövt göra det. Alltså inte ens under mina graviditeter behövde jag ändra min vaccindos eller efter förlossningen eller någonting. Så jag ligger liksom stabilt på 75 mikrogram. Eller vad det är. Ja. Så vi får se. Men jag tycker inte det är så jättekul att ta blodprov. Det är ju inte så skönt. Alltså även om det känns som att jag gör det hela tiden. Det känns som att jag är stammis där borta. Så ja, man vänjer sig inte. Det är inte en skön känsla. Men ja, det ska nog gå bra. Och sen så tänkte jag att jag antingen ska gå iväg och träna ett styrkepass på gymmet. Eller gå en promenad. För det är väldigt fint väder idag. Så det kanske är bäst att bara gå en promenad istället i Hagaparken. Vi får se. Och sen så har jag ska filma ett samarbete och fixa lite andra grejer. Och sen så ska vi försöka bestämma oss angående landstället vi var och kollade på igår. Jag är ju jättekär, alltså jättekär. Alex, ja, jag vet inte. Jag måste försöka övertala Alex. Alex är bara jobbig. Alex är bara jobbig. Alltså Alex, den där Alex. Alltså varför ens är jag med honom? Jag skojar, älskling! Nej, men alltså det är klart att så här, det alltid kommer finnas att man drömmer om någonting bättre. Typ. Ja, det hade såklart varit bättre om det var liksom en strandtomt. Att det var utsikt över ett glittrande hav. Jag tycker att det här är väldigt nära det landstället som jag alltid har drömt om. Och alltså det är klart att det vore trevligt med strandtomt. Men det är inte riktigt det jag har drömt om. Och så här, man kan promenera ner till havet och bada. Plus Alex, du är värsta badkrukan. Varför ska du ha hav? Och titta på. Ja, okej. Men vet du vad, Islin? Vi kan ha en sån här frame-tv med en liten havsutsikt på. Med havsbild. Men i alla fall. Mäklaren kommer väl höra av sig snart. Och så får vi se då om vi ska lägga ett bud eller inte. Alltså det är så pirrigt och så läskigt när det är liksom ett sånt stort köp man ska göra. Och alltså jag kan inte låta bli att ha så himla dåligt samvete mot vårt nuvarande landställe. Alltså jag känner mig taskig, typ så här. Ja, överger du mig nu eller redan? Efter bara 2 år? Och det bara känns så här, så sorgligt på något sätt. Men ja, alltså jag blir ju väldigt så. Jag blir ju väldigt fäst vid typ så här lägenheter. Alltså när vi skulle flytta till den här lägenheten så hade jag jättedålig samvete till vår förra lägenhet. Jag blir väldigt fäst vid, alltså inte vid saker utan mer liksom vid boenden. Jag vet inte varför. Om det är någon som har en analys på varför vissa människor blir så fästa vid boende. Let me know. Ja, men vi får se. Jättespännande i alla fall. Vi får se om det blir huset där ute. Eller om vi letar vidare och är kvar i vår stuga. Som jag också älskar väldigt mycket. Nu kör vi. Det här vänjer man sig aldrig vid. I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head? Okej, jag har käkat, jag har duschat och jag har tvättat håret. Såklart med våra produkter från The Every. Och jag tänkte faktiskt visa er en rolig sak. För jag satt i ett Teamsmöte häromdagen med videosamtal. Och hade precis tvättat håret innan och det var fortfarande blött när jag började det här videosamtalet. Och så ser jag liksom på mig själv då
så ser jag hur mitt hår, samtidigt som det blir torrare och torrare, för jag lät det själv torka, så märker jag hur håret bara blir större och större och större. Det blir liksom mer och mer volym. Så jag tänkte faktiskt göra en sån liten grej för er nu, där jag visar er, där jag börjar filma lite då och då, bara för att ni ska få se hur mitt hår växer. Från att det är liksom helt nyduschat, helt genomblött, till att det blir torrt. Och produkterna jag använder är ju såklart då shampoo, balsam och vår Volume Infusion. För det är verkligen den absolut bästa produkten för volym. Framförallt för oss med liksom fina, tunna, platta hårstrån. Så är det verkligen guld värt med en sån här produkt som ger volym redan i tvätten. Så ja, vi hörs under dagens gång, så ska ni få se hur mitt hår bara blir större och större och större. Any day, let me take you away. All I need is just saying yeah, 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 yeah. Better nights, better days. Okej hörni, det är nästan helt torrt. Det är fortfarande lite fuktigt i underhåret, men jag ska låta det torka helt och sen ska jag borsta igenom det, så ska ni få ett slutresultat. Men alltså ni ser ju, det är helt sjukt. Okej, nu är det helt torrt. Jag har alltså bara låtit det själv torka. Jag har bara borstat det, jag har inga produkter i. Och jag vill att ni ska förstå, alltså mitt hår ligger platt som en pannkaka annars. Så lika liksom platt som det är när det är blött brukar det vara när det är torrt. Men med vår Volume Infusion så får jag liksom mer textur i håret, mer volym. Det blir lättare att styla, så ni kan ju tänka er om ni fönar håret och använder stylingprodukter också, vilken sjuk volym man kan få då. Men alltså den är så jävla grym och den har verkligen räddat mitt hår. Den gör att jag dels fortfarande kan använda ett shampoo och balsam som är väldigt bra för håret och bra för min hårbotten, min torra hårbotten. Men även få volymen. Och att jag känner att jag inte behöver styla lika ofta och att jag inte behöver använda lika mycket produkter längre, vilket är väldigt skönt. Men på tal om produkt, alltså om ni känner att så här, men fan, jag vill ju ha ännu mer volym, alltså jag måste bara visa er. Den här har vi inte släppt än tror jag, när den här vloggen släpps, men vi lanserar ju The Every Volumizing Dry Shampoo, både för blonde hair och för dark hair. Varför pratar jag engelska? Det är för att det står engelska på där. Det blir lättare så. Alltså ett torrschampo som både rengör i hårbotten och får det att kännas fräsch. Men alltså ja, den här volymen. Jag måste bara visa er. Det här är blond. Jag kan använda både dark och blond. Den som är dark är ju lite brun. Men jag måste visa er. Alltså det här är den sjukaste volym torrschampot någonsin. Alltså nu vill jag inte lägga i så mycket eftersom att jag precis har tvättat håret, så jag har bara lagt i här uppe. Men alltså volymen man får, alltså ni ser ju vågen liksom, alltså det är helt sjukt. Och vi har hållit på så mycket fram och tillbaka med det här för att göra det så bra som möjligt. Det är en väldigt fin balans mellan att få den här volymen utan att det känns för produktigt i hårbotten, utan det måste ju fortfarande också ge den här rena känslan som ett torrschampo ska ge. Och jag tycker verkligen att vi har lyckats, alltså det här ser helt sjukt ut. Ja, och perfekt kombo tillsammans med vår Volume Infusion. Jag är inte helt säker på när det här lanseras, men I will keep you updated på Instagram och så vidare. Nej hörni, nu måste vi avsluta den här vloggen för jag måste gå och hämta på förskolan. Tack för att ni tittar. Vi ses i nästa vlogg. Då ska ni få veta också hur det blev med landstället. Så pirrigt. Puss och kram, hejdå!